Got a load of snow. God morgon. Nu är man rätt nyvaken här. Och idag är det julafton. Nej, men idag är den stora dagen. Idag smäller det. Idag är det för fan schlagerässen. Det ska bli kul. Jag kommer ta med kameran och jag kommer försöka filma så mycket jag kan. Och förhoppningsvis åker vi inte ut. Så glöm inte att rösta nu. Fast det här kommer nog komma ut efter ändå. Så ni kan nog skita i att rösta i och för sig. Om vi inte redan gått vidare och det är någon annan grej. Då får ni rösta på oss där också. Ja. Bra. Ses sen. Tja. Nu är vi på väg till Skandinavien. Riva av showen. Repa en gång innan. God morgon. Det är bara, kan man gå in för att man har ser lite pömsigt. Ja, det är ståndigt. Är det idag vi kör eller imorgon? Det är idag som är dopparedagen. In i taxin. Smack. Tjena Tor. Sov inte bra? Jag måste vila rösten. Tjena. Är det bra? Är det bra? Ja, det är bra. Nice. Dr. Alban. En legend. Ja, Tor P. Ja, jag har bricken. Nära på interaktion. Ser du hur viktigt det är med den här lilla racken? Nära på Mello! Gitta! Gitta! Woo! Tjena! Idag smäller det. Yeah, yeah, yeah. I'm down for the long run now. Red Corvette and my drop top down. Calling up my digits in my motor. Jag backar. Bert Karlsson. Mäktigt. Låsen in här. Den är rätt liten. Man trängs rätt mycket här inne. Men det funkar för oss. Nu ska vi äta lite lunch. Det är viktigt. Det blir kallfärsbiff. Smarrigt. Tips. Plockar man 3 glas direkt, då behöver man aldrig gå och fylla på. Smart. Det är smart faktiskt. Det är smart. Punk. Punk är mat på glajerna. Har du spilt mat på glasögonen? Vet du vad jag kallar det där? Han kan inte kontrollera sina nerver. Fredrik Palmberg. Hallå. Introducerar dig själv. Jag heter Fredrik Palmberg. Jag är försäljningsansvarig på Splay. Även väldigt nära vän till Tor här. Känner varandra från, ja. Känner varandra i, kan det bli? Det är länge. Länge. 10 sen, år. Ja, baskettiden och sådär. Precis. Hade storebror Axel som baskettränare. Just det. Kepsen också. Kepsen också. Där. Exakt. Han är här och hejar. Borde ni också. Kör vi. Generalrepet klart. Gick bra. Gick bra. Det känns kul nu. Får köra på riktigt. Nu ska vi sminkas. Fixa håret. Vad sa du? Drakapparat. Nej, glöm drakapparat. Typiskt Johan. Sminkdags. Det behövs mycket smink här. Ja, men det är bra att du gör mig lite mörkare för att jag såg rätt blek ut. Aj, aj, aj. Fram med de tunga grejerna. Fram med vattenfärgerna. Snyggt. Fan. Det är bra. Bra. Nu är det bara frisyren som fattas. Det är ungefär 3-4 timmar kvar. Sådär. Tills det är showtime. Och jag måste säga att jag är väldigt nervös. Jag funderar faktiskt på att kanske dra härifrån. Och inte komma till show. Sådär. Det ska se ut. Tor, där var du där. Sista måltiden. Biff stroganoff. Snart åker vi ut. Ja.
Oj, oj, oj. Shit, vad nice. Den lär man pröva sen. Pajkastning. Krille, ta lite paj. Tor. Ja. Vad är det för sås du har på? Fy fan. Rickard Engfors. Ja. Där är han. Där. Snyggt. Nu ska jag fixa håret. Det är en helt ny person här. Som Askungen. Vi hörs sen. Ja, det är vi. Det är bra. Kolla den här. Kolla vilken jävla maräng. Smack. Fantastiskt. Men nu är det mindre än en timme kvar. Alltså. Så nu är det snart. Jag kommer inte kunna... en timme kvar tills vi kör ju själva. Exakt, jag kommer inte kunna ta med kameran upp dit sen. Det är väl kväll vi kör. Det är kväll vi kör. Tor, bryt. Jag tycker inte att du ska filma när vi ska vara nervösa här. efteråt. Stäng av kameran. Åh jävlar, nu kommer pressen här. Nu kommer pressen. Nu, kan vara med här nu. Det var faktiskt kul. Det kan man ju säga nu. För vi, efter några dagar då tänkte vi så här, alla sa ju att det skulle vara så kul att vara med. Och nu måste jag ändå säga att det har fan varit kul. För ursäkta svordomen. Asroligt. Ja, sen har det varit kul att köra nu när arenan har varit fylld. Ja. Den där sista repen. För det är ju roligt. När det är mycket folk som är glada. Ja, men det är live-känslan nu. Ja, exakt. Ja. Sen alla inblandade. En väldigt skön energi på hela platsen. Och ett nummer är, det är skojigt, men det är stökigt också ju. Alltså ni har på att tixa ganska mycket i veckan här. Ja, men ikväll sitter jag. Ja. Sådär, nu är det över. Jag försöker ta med kameran upp efter vi har kört vårt nummer. Och så tar vi det därifrån tror jag. Nu kommer jag inte kunna filma så mycket. Här kommer koreograf Thomas. Ja, men han har redan träffat. Ja, okej. Okay. Han har lärt oss alla moves. Mm. Tor, jag kollar inte på din jävla skit i hög. Det är vi som hjälper Tor. Det är ni som klipper den. Vi ses sen nu. Tja då. Nu har vi kommit av scenen här. Håller de på och röstar. Det var askul. Sjukt kul grej. Rösta nu. Ring in och rösta. Vad nu säger grabbar? Grabbar! Det är mäktigt faktiskt. Det är riktigt mäktigt här. Ja, vi ses sen. Okej! Tack för alla röster! Tack alla som röstade! Vi gjorde det! Det räcker! Andra chansen! Woo! Vi ses på Spotify! Ace Wilder, gör just nu. Grattis till alla. Den som inte ska skjuta under stolen här, Rickard Engfors. Rickard Engfors. Jag försöker att inte gråta. Shit, vad kul riktigt. Jävla kul. Woo! Hej. Jag tror att det är nära plan. Tor, jag tycker att du stänger av den där kameran. Jag bara stör mig på den. Av kameran! Jag kan säga det till tittarna där ute. När det blir sådär mot kameran, det är ju mest på skämt. Rätt upp i nedsättningen. Åh, och det var inte så hårt. Det var läpparna. Det blev nice. Fick du med det? Ja. Så här funkar det. Går man till andra chansen, då får man lägga upp låten på Spotify direkt. Så vi är jätteglada just nu. Och ikväll kommer vi fira. Jag försöker ta med kameran så mycket som möjligt. Om 3 veckor är andra chansen. Och Tor, du håller borta från spriten till oss. Punk lite fler sittande. Så jag vill bara säga att jag är ledsen om jag gjorde någon besviken alltså. Jag kan inte mer. Jag är så jävla ledsen att det inte blev final. Det här är fantastiskt. Det är fantastiskt. Man är så här, man är jävligt glad
Men man är samtidigt så jävla urladdad. Så att det inte finns så mycket energi kvar. Liksom. Så man kan inte riktigt typ skrika och hoppa och sånt som man kanske hade velat. Så... Tack. Så är det. Nu blir det fest. Okej. Shit, Tor. Okej, vi kör. Okej. Filmar du? Yes. Helvete. Nu ska vi duscha och göra i ordning oss lite sånt där. Och sen så har jag bjudit in hela crewet till mitt rum. Nu ska vi fira lite. Och sen ska vi gå ner på Mello efter festen. Vilket tydligen ska vara väldigt roligt. Så ni får följa med på vår förfest här på mitt rum. Och sen går vi ner några trappor. För det är på samma, det är här på hotellet. Boom! Skål allihop! Skål! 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 Skål soffan! Mellofesten! Det ska bli jävligt roligt faktiskt. Fan, det här är skitroligt alltså. Jag måste säga det, jag har jävligt roligt och jag är på en bra plats i livet känner jag. Nu börjar jag komma in på djupet här mer i vloggen, men jag är glad att jag gör det. Kolla vilken jävla stämning. Se på topp 50! I vloggen. Stäng av, Tor! En grej vi faktiskt vill göra klart är att vi hyllar Pirelli. Charlotte Pirelli, hon åkte ut, men vilken jävla kvinna, vilken legend. Så vi hyllar henne. Schlagerlegend. I love your t-shirts. I wish I had one. Love you. Vi ska ta en bild. Bild också. Bild. Han har ingen t-shirt. Båda fjärnrepparna ska jag vara live göra det. Grabbar, det vet du, tyngsta gruppen, för roliga. Hoppas att ni kollar på deras skriv. Och även TV4 Play. Mannen, det är för roligt. Galna. Jag flera killarna i, det vet du. Hallå, nu är det fem. Kan vi inte prata mer, vi måste dricka sprit. Ingen öl. Okej, Sam. Nu ska vi dricka saft, äta bullar och fira allihopa. Det som hände igår var att mobilen dog. Eller nej, mobilen. Kameran dog. För att jag filmar så jävla mycket. Så det är ändå ett bra tecken på att jag gör saker i vlogganda här. Det var däremot bra att kameran dog. För att som ni ser och hör på mig nu. Det är jävla vilken fest det var igår. Det var askul. Vi gick vidare. Och ni var med. I det här. Ni röstade och sånt där. Så att fan, tack. Hade vi åkt ut då hade det varit en helt annan saga igår kan jag säga. Jävlar vad jag ser ut. Ja. Ses i nästa vlogg. Kärum.